Hej hej! Idag ska vi röja bort lite trän efter vägen bakom tröskargaraget. Det är en 5-6 minus ut och lite snö. En himla vacker dag. Prenumerera gärna på min kanal och tryck på like-knappen så blir jag himla glad. Det är Otto som sågar för vilda livet. Runt tröskargaraget och efter denna vägen så är det en ekskog med några granar i. Vi får plocka bort granarna och de ekarna som lutar sig ut över vägen för mycket. Det är helt vindstilla idag. Det är en väldigt fin dag att jobba. Man blir inte varm och man blir inte blöt. Den här granen är lite liten för att hamna i sågverket så att den åker till vedboden istället. Där var det färdigsågat. Nu är det bara att välta omkull det med fälljärnet. Det är ett brytjärn från Husqvarna, deras långa brytjärn. Himla käckt. Och det var allt för idag. Tack och hej!